Det är måndag, det är midsommarvecka. Varmt välkomna till Börslunch. Stockholmsbörsen är ner 0,8% efter oro för ett handelskrig. Och vi noterar också att Norwegian för ett samtal med Lufthansa, att Fingerprint klättrar och att Subaru har ansökt om konkurs. Så är det med det. Vi är särskilt glada idag att ha med oss Epirox vd Per Lindberg. Detta är förstås en historisk dag. Välkommen också Johan och Anna Strömberg, klassiska gäster. Hur känns det? Känns jättebra. Jättespännande, förstås. Kursen verkar ha letat sig en bit över 90. Sist vi kollade så låg den någonstans mellan 90 och 94. Så det får vi se som ett godkänt från marknaden. Jag vet inte om du har några tankar. Alltså, jag har ingen synpunkt på värderingen i sig, va? Men det är kul att se att det verkar vara ett intresse för aktien. Väldigt stor handel här på morgonen. Mm. Och det är ett gott tecken. Och apropå värderingen, ni kom inte med om OMXS30. Nej. Du var lite besviken? Ja, alltså, jag är nog inte så besviken. Det är klart. Jag menar, det finns ju ett regelverk eller kriterier för att vara med, va? Och vi accepterar det. Det är inga konstigheter. Och fortsätter handeln som du gjorde idag på morgonen, så lär vi väl kanske hamna där. Det får vi se. Får man fråga dig om konjunkturen? Många, när man tittar på amerikanska Caterpillar till exempel, så ser alla som en jättekonjunkturindikator. Du i försnacket här lät du lite tveksam till att ge liksom långa konjunkturframåtblickar. Ja, alltså, det är klart att vi har en uppfattning om vad vi är i konjunkturen internt. Men externt så vill jag inte sitta och säga att här är vi. Och sen om ett år så kommer ni och säger att nej, men så var det ju inte. Så att, inga synpunkter på vad jag är i konjunkturen. Vad vi fokuserar på, det är att hantera konjunkturläget som det är idag. Mm. Och det är det viktigaste. Och det är väl bra. Du hade väl en... Ja, jag tyckte att när man läste prospektet så fanns det en graf där som visade vilken tillväxt man räknat själva er bransch har. Och den är 7% i 7 år framåt. Det är ju fantastiskt liksom, marknadssentiment. Ja. Och kan du förklara det lite närmare? Ja, alltså det är en studie från McKinsey. Och den som du pratar om, mm, den är ju det är investeringarna inom gruvindustrin. Det är en prognos, kan man säga. Och vi har motsvarande för infrastruktur. Mm. Och den säger 4%. Sen om det blir så, ja, det vet vi inte. Det är en studie, och den slutsats man kan dra, det är att det ser förhållandevis bra ut framöver. Och det känns ju bra. Mm. En annan fråga då kring hur ni ser på... Vi har ju sett ganska mycket aktivitet i befintliga gruvor. Brownfield-investeringar, och man gör... investeringar där. Men hur ser det ut på nya gruvor? Har ni sett någon ökad aktivitet där? Nej, inte speciellt mycket, ska jag säga. Det är väldigt lite försäljning från vår del till nyöppnade gruvor. Det vi kan se är att prospekteringsborrning, som man ju naturligtvis gör innan man öppnar en gruva, det ser förhållandevis bra ut. Men då vet vi naturligtvis inte om det är så att det kommer att omsättas i nya projekt. För det första och för det andra är det en väldigt lång tid från man prospekterar tills det verkligen händer någonting på själva gruvan. Så att, men det är vad vi ser. Om man plockar upp, Johan, du nämnde 7% om året. Har du någon egen målsättning för hur snabbt bolaget ska växa? Ja, vi säger 8%. Lite snabbare än marknaden. Ja, lite snabbt, precis. Och vi säger dessutom att vi ska växa snabbare än marknaden. Så att, om det nu blir 7%, vilket vi då inte vet, så ska vi åtminstone växa över det. Och det är ju ganska imponerande för att ha en hyggligt mogen marknad eller produkt. Men om jag kanske tolkat det på det viset att marknaden är inte så mogen, för att ni håller på med generationsskifte nu i väldigt mycket av maskiner som går över till att bli mer elektrifierade och automatiserade. Ja, alltså det är en stark trend, kan man säga. Att, en utnyttjandegrad på en gruvmaskin som våran, och det är inte unikt för oss, men det är väl indikativt ungefär. Det är ungefär 30%. Och det är naturligtvis väldigt lågt. Och vad nu man fokuserar på, det är att kanske inte fortsätta bara fokusera på de 30%, utan faktiskt på de 70% när det inte utnyttjas. Så där måste ju nya verktyg till. Och det är i första hand digitaliserade verktyg som skapar förutsättningar för automation, för en bättre planering och överblick över utrustning och personal i en gruva, vilket i sig är svårt. Men vi har nu den typen av verktyg för att komma åt den del. Innebär det att spelplanen ritas om lite grann? Man kan inte lita på samma dynamik om man har andra krav. Kunderna har andra krav på vad man köper.
Nej, jag tror att den kommer att ritas om, men det är inte så att den ritas om under Q2 här och sen är det klart, utan det kommer ju ta lång tid innan det här händer och slår igenom på bredare front. Men absolut, visst är det så. Och det är klart, om man tänker på den relationen 30-70, så inser man att här finns en stor potential. Och det är den som gruvföretagen bör jobba med, kan man tycka, och naturligtvis vi också. Och då krävs det mer underhåll på de maskinerna också. Ja, alltså om det skulle vara så att en sån här utveckling innebär en högre utnyttjandegrad av maskinerna, så klämmer man ihop så att säga den tiden som livslängden på en maskin, det klämmer man ihop under en kortare tid. Det är egentligen det som blir konsekvensen. Vilket gör att service och underhåll också bör bli mer intensivt under den tiden. Ni har ju stor eftermarknad. Är det där ni vill växa? Eftermarknaden är ungefär 70% av det vi säljer, och det är en förhållandevis stabilt över tiden. Och det är väl bara något enstaka år där vi inte haft tillväxt inom den delen av affären. Och det är klart att den stabiliteten är något som vi vill fortsätta bygga på förstås. Så eftermarknadsaffären är oerhört viktig. Den kommer vi fortsätta bygga ut så gott det går. Hur ser ni på ert produkterbjudande vad gäller automatiserade produkter? Har ni en möjlighet här att börja ta mer marknadsandelar jämfört med konkurrenter? Och hur ser det ut? Jag hoppas det. Jag tycker att vi har erbjudande till kund som borde vara attraktivt, vilket inte innebär att vi är färdiga på något sätt. Utan det här är också att automatisera en gruva är ingenting som man gör bara genom att sälja en viss utrustning och sen är det liksom klart. Utan det är projekt för projekt där vi måste jobba nära gruvan för att få till den produktivitetsökning som behövs. Så att det tar sin tid, och i det arbetet så lär vi oss också vad så att säga nästa generations utrustning bör ha för egenskaper. Sista frågan snabbt. Har du någon prognos? Jag frågade om konjunkturen. Har du någon prognos för råvarupriser, guld och koppar till exempel, som är viktiga för det? Ja, inte någon riktig prognos. Vad vi kan se nu då, det är att koppar är det god efterfrågan på koppar. Så att en stor andel av de större ordrar som vi har fått under den senaste 6-månadersperioden har ju varit drivet av koppar. Guld verkar vara lite mer rakt fram, om man säger. Men det ser positivt ut på zink och nickel också. Så att, men koppar är framför allt det som verkar dra just nu. Intressant. Stort tack. Ja, tack själv. Tackar. Vi ska gå vidare i programmet, och det gör vi med att uppmärksamma en graf som Anna Strömberg hade med sig sist. Hon var här och gästade oss i mitten av april och noterade då att avknoppningar har fungerat bättre på börsen än vad de avknoppade bolagen har presterat bättre än sina mödrar. Så dumpa morsan och behåll Epiroc är väl lite nedkokta. Det här ämnet diskuterades ju flitigt. Den som gillar Epiroc kan titta på Börslunch i fredags också. Det var det ämnet uppe för diskussion. Men vi stannar inte där, utan vi går vidare och tittar på sommarportföljerna. Ja, vi kan väl sätta igång på en gång och visa portföljerna. Vi börjar med Annas sommarportfölj. Hon är lång Novo Nordisk, Electrolux Boost och kort H&M. Och om vi tittar på Johans sommarportfölj så väljer han att vara lång Saab, NRC Group, Climon, som han själv säger, och kort Gunnebo. Vi börjar med Annas portfölj, och vi börjar med Novo Nordisk. Ja. Hur ser 2018 ut för Novo Nordisk? Ja, men om man tar ytterligare ett steg tillbaka så är vi lite försiktiga på marknaden här under sommaren. Det här är en portfölj som ska gälla under sommaren. Så vi ville få in något lite mer stabilt tillväxtbolag, och läkemedelsindustrin passar bra där. Novo Nordisk har ju dessutom haft en ganska skral kursutveckling, ner 12%, 18% i år. 12% i år, 18% sen toppen. Det här året, 2018, är otroligt spännande för Novo Nordisk. Man är orolig för den befintliga insulinaffären, prissättning. Trump är ganska hårdnackad mot läkemedelsbolagen. Men 2018 kommer bli avgörande för det här bolaget vad gäller ny potential inom det området som heter GLP-1, som är en annan typ av behandling för diabetespatienter. Och dels så finns det en tablettmarknad här där Novo Nordisk inte har där de inte deltar, helt enkelt. Och den här bilden då, som ni visar, visar vilka studier som kommer rapporteras det här året. Och vi har redan fått två. De visar på positiva resultat.
och det tycker vi inte marknaden riktigt har tagit höjd för. Dessutom så har de fått godkännande för ett läkemedel som heter Ozempic som börjar bidra till tillväxten. Q2 kommer också få lite lättare jämförelsesiffror. Och värderingen är inte utmanande som vi ser det i dagsläget. Det här bolaget skulle kunna ha en lite högre premie mot än de har i dagsläget. Mm. Jag håller helt med. Och jag tror just det du var inne på, den nedgång vi har sett är ju framförallt på liksom, man är orolig för prispressen i USA. Var kommer den hamna? Men det känns som den har varit överdriven i kursen. Gillar du också den här sommardefensiva? Att man vi är väldigt försiktigt positionerade inför sommaren faktiskt. Mm. Men då undrar jag, du har ju inte valt att långa Novo Nordisk utan Climb On. Ja. Är det ju vara defensiv? Ja, definitivt. Är det? Ja. Från götte till lilleputt får vi säga. Ja, exakt. Climb On har en mycket stark potential. Vi får se hur det utvecklas. Men utvecklas det rätt så kommer det inte spela så stor roll vad vi har för konjunktur eller annat. Så kommer det ändå ha en väldigt stark utveckling. Förra året jag tror man hade en försäljning på någonstans 12 miljoner kronor. Ingenting egentligen. De har orderbok nu på 400 någonting. Men det är en ny teknik för att utvinna, ta bara på energi ur värme. Ja, få fram energi, verkligen ren energi utifrån framförallt geotermisk värme. Så att det man behöver tillföra den här maskinen är varmvatten. Och utifrån det så får man elektricitet. Då kan man säga att ja, men det där är väl ingen nytta man kunnat länge. Ja, det har man kunnat om man har jättestora anläggningar som kräver väldigt kraftig temperatur. Men det nya är, och Climons geniala lösning på det här, det är att det är mycket, mycket mindre maskiner som skapar och inte behöver ha så varmt vatten heller. Du gör så här, jag antar att du menar att de är så stora. Ah, inte fullt, de är 2x2 meter. Och det har monterats in ett antal då passagerarfartyg redan där man tar vara på spillvattnet för att då drifta elektriciteten ombord. Vad har de för typ av kunder? Virgin, Branson, han stoppade in det här i sina kryssningsfartyg. Så var en av de första kunderna som köpte det och tyckte det var jättebra. Så vatten på vatten? Ja, exakt. Istället för att det är spillvattnet som är varmt från motorerna ska pumpas ut i havet så är det bättre att man gör elektricitet av det. En sån här då, kub, 2x2 meter, den kan försörja 250 villor med elektricitet. Och nu så har man fått en order till Island att bygga ett helt kraftverk på Island. Och då kan man säga att Island är det landet i världen med lägst elpris. Men ändå är det lönsamt att bygga ett kraftverk av då ett hundratal sådana här seriekopplade maskiner. Så att det blir jättespännande att se hur det går. Jag kommer åka till Island nästa vecka och notera det här att jösses, jag kommer vara Reykjavik samtidigt som de spelar sin sista match. Kanske inte sista, men sin tredje match då i VM. Så det blir väldigt spännande. Man får göra vulkanen. Ja, visst, det ser jag fram emot. Från villor till vitvaror. Ja, Electrolux har vi valt som en lång sommaren. Det här är ett bolag som har gått ner 30% sen toppen och 18% sen årets början här. Och det är delvis för att Q1-rapporten kom in väldigt svagt. Och det var en perfekt storm för det här bolaget med råmaterial som gick rakt emot dem. De har försökt genomföra prisökningar men de har inte riktigt slagit igenom. De hade valutan emot sig. De tappade ett stort kontrakt för en återförsäljare som säljer air treatment, alltså air condition produkter. Så det har varit väldigt problematiskt för dem under Q1. Och det här är trender som även kommer ligga kvar under Q2. Det är välflaggat, alla vet om det. Men vi tror ju att just därför är det intressant att marknaden kanske kan orka se igenom det här och se in i andra halvåret. Och där kommer en ganska intressant så kallad hockeystick där de kan börja växa vinsten igen. Då kommer de här prisjusteringarna börja ha effekt. Råmaterial och valutor kommer inte vara lika mycket motvind. Och vi tror helt enkelt att det här bolaget kommer kunna växa vinsten. Hade vi någon graf? Ja, vi hade en graf med vinst per aktie och börskursen. Och det här är ju ett bolag som brukar följa sin vinstestimat-trend. Och nu kan vi se att börsen har ju verkligen överreagerat på nedsidan som vi ser det här. Den blå grafen visar kursutvecklingen och den orangea vinst per aktie rullande visserligen. Men, ja. Så de har börjat införa prishöjningar nu
i alla fall. Det vi kommer se det. Vi såg det redan i Q1 lite grann. Så det kommer ju rullas ut under Q2 och sen så ger full effekt under andra halvåret. Vi håller tummarna för det. Stannar inom Wallenbergsfamiljens ägo och till ditt nästa bolag som är Saab då, kan jag tänka mig. Ja. Och har man inga etiska betänkligheter så tycker jag att Saab kan vara en utmärkt investering över sommaren. Varför just då? Långsiktigt så har vi ju tyvärr en omvärld som behöver rustas upp så att det gynnar bolaget som sådant. Men just i sommar här, ja, vi går ju och väntar. När som helst kan beskedet komma om nu man håller tidsplanen med när beslutet ska komma från USA. Vilken leverantör väljer man i USA för sitt skolflygplan? Och ett skolflygplan i USA, är det så stort? Det kommer vara den största ordern som Saab har fått på mannaminnen. Det är jättestort. Men det där har du snackat om förut och det liksom blir aldrig riktigt verklighet. Varför tar det så lång tid? Ja, säg det. Men jag tror att Trump, kommer ni ihåg att han kallade till sig Löfven för 2 månader sedan? Hur kan man glömma? Ja, det är intressant. Vilka kallade han med sig till det här mötet, alltså Trump? Jo, det var en del näringslivsgubbar. Ja, det var Saabs vd, det var Saabs ordförande, det var Saabs huvudägares ordförande och det var också Ericssons vd, men han var ju tidigare då på Investor som var huvudägare. Så att det var ju ett Saab-möte man hade. Men har vi sett någonting utifrån det? Vad ja, vi ser varit? Nu att det här är ju säkert en som olika brickor i det här spelet. Att vi får Patriot-systemet. Trump kan också ändra sig efter en handvändning. Definitivt, men jag är beredd att satsa på att det här kan få en riktigt bra resa under sommaren. Om orden kommer. För den känsliga tittaren kan vi ju notera att det här faktiskt är avsnitt 666 i ordningen av Börslunch, apropå etik och moral. Men vi ska inte stanna upp vid det sataniska, utan vi ska tvärtom gå vidare i programmet. Vi behöver en liten boost, ja, eller hur? Ja, boost gillar vi. Det här är ju spännande på många olika sätt. Dels så växer de ju så det knakar, och de investerar för tillväxt. Och de har en kundkategori som har ett beteende som är väldigt gynnsamt för dem. Och här kan vi se då snittvärdet per order. Man köper mer och mer. Och nästa bild visar att kunderna faktiskt kommer tillbaka fler gånger när de väl har blivit aktiva kunder. Men den nordiska marknaden kan ha lite svårt att ta till sig de här tillväxtcasen och inte riktigt ge dem rätt värdering. Så att Boozt har ju jämfört med sina internationella peers en ganska låg värdering och jämfört med Zalando då mellan 25-30% lägre än Zalando. Och vi ser det här, vi gillar att de är Norden fokuserade, att det är mycket nordiska märken. Vi gillar det här lite mer subscription-beteendet hos kunderna. Så vi tycker att det är helt rätt att de investerar för tillväxt. Dessutom så har de många nya initiativ som kommer att addera till tillväxt. De har barn, de har sport, de har inredning, de har skönhet, alltså smink och sånt. Och sen så har de även Boozt som är då off-price där de kan sälja mer tungt realiserade varor. Och där börjar de lönsamhet. Jo, men de kan ju välja att minska på tillväxten och då blir de lönsamma. I dagsläget så är det bättre för dem att fokusera på att få aktiva kunder på som återkommer oftare, så att säga. Och värderingen tycker jag är viktig att titta på här, för alla bolag online växer ju kraftigt. Och då, hur värderar man upp den tillväxten? Och det gör man inte riktigt på rätt sätt i Boozt. De hade en lite problematisk Q1, för det gällde ju alla retailbolag, att det var en sen vår. Men utöver det så är det egentligen ingenting i trenderna för det här bolaget som har ändrats. Spännande. Vi måste raska på det allt här och åka till Norge, eller hur? Jajamän. Till Norge, norska järnvägsunderhållsbolaget. Har de problem med järnvägen i Norge? Ja, det har de också. Men 70% av NRCs omsättning är då i Sverige. Och hur ser det ut i den svenska järnvägsbranschen? Ja, det är ju att det håller på att ramla ihop i stort sett. Så att oavsett konjunktur, oavsett vare sig vi vill eller inte, så kommer vi ha många år framåt med en ständigt ökande underhåll och reparation av järnvägen. Om man ser regeringens plan att vi ska investera i 9 år framåt,
och då dubblar man per år det som ska gå in i underhållet. Och lyckas man då verkligen använda alla de här pengarna till underhåll, så om 9 år, hur bra är järnvägen då? Dålig. Den är lika dålig som nu. Det är planen. För att lyckas man inte, ja, då skär det ihop. Va? Och det här är ju beroende på att politiker har misskött sig under många, många decennier. Och man har levt på framtida generationers bekostnad. Och där är vi nu. Nu blir det att använda sig av att renovera upp det här så gott det går. Vilka kommer att ha fulla orderböcker? NRC. Det här pratade vi också om sist. Och då frågar jag dig, okay, men hur mycket inprisat då? Borde inte det här finnas med i värderingen att det här behovet finns? Nej, jag tycker inte det. Du tycker inte det? Nej. Vet du vad jag tycker? Jag tycker vi måste raska på jättemycket tyvärr. Okay. Vi har dragit över tiden. Kan vi få 3 korta ord om varför du sätter H&M som blankarkandidat? Ja. H&M. Ja, H&M, det här är ett bolag som faktiskt visar nolltillväxt nu. Hur värderar man ett sånt här bolag? Ska man inte värdera det jämfört på liknande sätt som andra problemutsatta retailers? Det tycker vi, och det gör man inte i dagsläget. H&M fortsätter att investera i att öppna nya butiker, visserligen i lägre takt, men de öppnar ändå nya butiker. Ett butiksnät som idag visar på en fallande like-for-like-försäljning på höga single digit, om man räknar baklänges. Vi tycker att de inte riktigt visar rätt handlingskraft här för att komma ur det här problemet. Sen har man ett litet orosmoln om det ska köpas ut här. Nu dementerades ju det i någon artikel här förra veckan. Men den finns, den ska vi ha med oss. Men vi tror att trenderna har inte ändrats för det här bolaget. Och min kortning är på Gunnebo. Egentligen gillar jag inte kortningar för att jag är ingen bra på det. Nej. Men vi har valt Gunnebo för att Gunnebo är ett konglomerat sedan lång tid tillbaka som består av massor av olika bolag och verksamheter inom allt möjligt inom säkerhet. Man har släppt ut en del av de här bolagen under resans gång. Gunnebo Industrier, Troax och så vidare. Men det är fortfarande alldeles för komplext. Det här behöver ägarna ta tag i. Jag tycker inte man gör det. Och det tycker inte resten av marknaden heller. Så det är inte inga som vill ha de här aktierna. Det finns en stor post till salu i Gunnebo som har valsat runt under flera månaders tid. Det är ingen som vill ta den där. Och jag ser inte att någon kommer vilja det närmaste halvåret heller. För att man saknar en tydlighet från ägarsidan i Gunnebo. Jag håller mig utanför dem. Du vill ha en avknoppning? Jag vill ha en betydligt kraftigare upprensning i bolaget och jag avknoppningar. Ja, det är... Allt de knoppar har blir ju till. Ja. Till men det är som vi brukar säga, Gabriel. Sälj, nej. Dumpa morsan, köp barnet. Och med de orden så är Börslunch slut för idag. Men vi är tillbaka igen imorgon. Ja. Och då gästas vi av P.O. Nilsson och Erik Springhorn. Avsnitt 667. Missa inte det.